Jag vill inte det där. Jag brukar vilja behålla dem själv. Kosi, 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 kosi. Kosi, kosi då. Ja, kosi, kosi. Och den under soffan. Ja, vi kan stänga. Ja, jag ska. Filma. Rätta dig inte jag. Jajamensan pojken! Kosi, kosi! Det är rätt, Panna. Ja, jättefint. Jag fattar ingenting för han var tog den där. Kanske kan leta reda på den. Oj! Ja, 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 ja! Han ska upp i soffan. Jag ser ju, man kan inte filma där. Kan inte filma där. Nu står det räck. Kampa lite nu då. Var är den? Åh, vilken kille. Åh, jag kan dra då. Jag kan dra. Åh, det är du och jag. Vem är störst? David mot Goliat. Åh, David mot Goliat. Åh, vem vinner? Vem vinner? Jag undrar vem som vinner. Vad undrar jag? Jag tror att det är jag. Jag tror att det är jag. Nej, det tror jag. Oj, men du morrar lite. Det är farligt. Nej, det är jag tyvärr. Oj, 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 oj. Det är jag som vinner. Det är inte din precis. Inte din. Nej, det är jag som vinner den där. Ja, det är det. Du är så mysig. Det är jag som vinner den. Akta det. Akta det. Det var jag. Det var jag som vann den. Ska vi se om vi kan koppla av då? Ska vi se? Oh.